Perlen, die Nähe, die kannst du suchen. Glaub mir, die gehen durch dick und dünn, kan Perle stehlen. Ja, välkomna ska det vara då till nästa avsnitt här i julkalendern. Och roligt, jag har fått ett sms här från min kompis Torsten som driver en restaurang som heter Hirschenkelle som skriver att när ska du komma till Hirschenkelle nästa gång? Det var länge sedan det var på Hirschenkelle. Det är ju så bra mat här, du brukar tycka om maten här på Hirschenkelle. Och det är roligt alltså, många frågar i Tyskland, det är där julen kommer ifrån och var brukar ni tyskar gå och äta någonstans? Så jag kan säga det att det finns många bra restauranger du kan gå till och du kan gå på till exempel McDonalds eller du kanske vill gå till Burger King eller Hirschenkelle eller du kanske vill gå någon annanstans. Det ser ut som en sån Hirschenkelle-fågel. Vad i helvete, ja hallå det är ja. Ja men jag skulle ju inte säga det. Jag ber om ursäkt då. Jo. Och det, jag får inte säga det här namnet då på min vänstrestaurang som jag varmt rekommenderar. Och vi tar nästa lucka här. Det blir lite tråkig stämning här nu. Jag menar det är inget fuffens i det här.